Ja. Yeah. Um. Något annat som påverkar nätet är ju förstås de traditionella rättsliga och politiska processerna. Och Som Norani har illustrerat så, så finns det ju en, en, en överlappning här och lite av en så att säga, maktkamp, även om de politiska och rättsliga frågorna som jag kommer att diskutera väldigt kort nu eh, handlar ju mycket, mycket mer om så att säga, innehållet, användningen av, av nätet. Men det är klart att det finns ju flera kopplingar naturligtvis. Inte sällan vet ni, försöker man ju för att Eh, så att säga få eh, rättsliga principer att fungera, använda sig av den tekniska infrastrukturen. Vi har haft diskussioner om man kan förverka domännamn och man kan stänga av folk från internet för att de har begått olika typer av brott och sådana saker. Så att det finns naturligtvis en koppling mellan de här olika nivåerna av reglering och styrning som, som vi pratar om. Men, men jag tänkte väldigt kort säga lite grann om vad är på gång i form av eh, Eh, vad har hänt och vad är på gång när det gäller det, det rättsliga området? Jag är ju jurist och jobbar som lärare och forskare i, i juridik vid Stockholms universitet inom IT-relaterad juridik, rättsinformatik. Då. Eh, eh, låt mig börja med, med att säga några ord om en sak som har varit väldigt uppmärksammad på, på senare tid, det så kallade Safe harbor beslutet blev ogiltigt förklarat av EU-domstolen, alltså EUs högsta domstol. Och mycket av det vi pratar om här är så att säga, processer som, som styrs av EU. Man kan tycka att internet är är som är globalt men, men mycket av policyarbetet har betydelse för Sverige och stora delar av, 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 av eh, nätet har ju påverkats av, av EUs olika, typer av, olika institutioner. Eh, och I oktober här så kom ju ett beslut från, från EU-domstolen som innebär då att eh, så det så kallade SAFE Arbe beslutet ett beslut från kommissionen som handlade om rätten att överföra personuppgifter till länder utanför EU. Det är nämligen så att inom EU har vi ett relativt starkt skydd för personuppgifter. Det ska vara i princip enhetligt, även om det inte är det. Det finns ett direktiv från 1995. Och den här höga skyddsnivån för uppgifter den är då kombinerad med att man ska inte bara kunna föra ut uppgifter till ett annat land där man inte har samma skydd för upp personuppgifter. Då skulle så att säga integriteten kunna skadas. Så då krävs det i princip att man bara får föra ut uppgifter till ett land som har en godtagbar, en adekvat skyddsnivå för personuppgifterna. År 2000 så fattade EU-kommissionen ett beslut om att ja, man kan föra ut uppgifter till USA om den mottagande företaget i USA på frivillig väg förbinder sig att skydda de här uppgifterna på visst sätt. Eh, det kallades för Safe harbor eh, regimen eh, och Då sa EU-kommissionen att ja, men har ett företag ställt sig, under, ställt sig under den här Safe harbor regimen ja, då är uppgifterna i princip skyddade på ett godtagbart sätt trots att USA har en lag, inte har någon lagstiftning av det slag som finns i EU för att skydda personuppgifterna. Eh, men man tyckte då ändå att det här var tillräckligt. Sen har det ju runnit mycket vatten under broarna sen dess. Det har kommit fram att ja, men hur bra är det här skyddet? Hur bra skyddar de här företaget de här uppgifterna och vad gör de med uppgifterna? Och, och så säger, spiken i kistan var Snowden-avslöjande där man fick reda på att alltså så säger, det fanns en väldigt stor läckage av de här uppgifterna i form av att man, de uppgifterna kom upp kunde komma till NSA och liknande organ då, som eh, på ganska generösa möjligheter kunde få ut de här uppgifterna. Eh, så det här Safe Harbor beslutet var alltmer ifrågasatt. Eh, EU-domstolen bestämde då i, i oktober i år att Nej, men det här Safe Harbor beslutet det är inte giltigt. Det vill säga, Man kan inte föra över uppgifter med den grunden till USA. Eh, och det, det här är egentligen bara en av flera domar där EU-domstolen har eh, till med skyddet för personuppgifter, den personliga integriteten, en väldigt stark, givet det en väldigt stark ställning. Så det var, På det sättet var det eh, kanske inte så, så förvånande, men det har skapat stor, stor förvirring och stor oro. Många företag har ju baserat sin överföring av uppgifter till, till USA på de här Safe harbor reglerna eh, Och det gör ju då att ja, va, Hur ska man då kunna föra över uppgifter till USA? Jag menar, bara man använder en molntjänst med, med, som, där uppgifterna lagras i datacenter i USA så, att säga, så måste man ha någon rättslig grund för att få föra över uppgifterna dit. Nu finns det vissa andra rättsliga grunder. Man kan till exempel ha samtycke från personen det handlar om. Det finns något som heter eh, standardavtalsklausuler där man kan ha eh, ett, ett slags avtalsreglering med den som ska ta emot uppgifterna, att de ska skydda det. Men även den här standardavtalsregleringen är troligt att den kommer också att visa sig vara otillräcklig, för den skyddar ju inte heller mot att uppgifterna hämtas ut i stor omfattning av till exempel NSA utan att den enskilde får reda på det eller har någon möjlighet att klaga. Så att även de här, de, de här standardavtalsklausulerna kommer nog än så länge är de giltiga formellt sett, men de kommer säkert i förlängningen också visa sig ogiltiga. Och fråga alla om tillstånd vars uppgifter man ska till exempel lägga i en det är ju inte realistiskt. Till exempel om man använder Gmail i molnet eller någonting. Då, då kan man ju inte så här fråga alla man kan tänkas få ett mail från eller skicka ett mail från liksom i förväg om de tillåter att jag för över, över uppgifterna till USA. Så att här har man en stor osäkerhet. Nu pågår då en en diskussion ska man kunna få fram ett till ett nytt sånt här eh, Safe harbor avtal Safe Harbor 2.0... Det pågår diskussioner på hög nivå då mellan EU och eh, USA. Eh, I grunden handlar det nog om att USA måste så att säga, förbinda sig att skydda eh, europeiska uppgifter bättre när de förs över till USA. De måste antingen ändra sin egen lagstiftning på något sätt eller de måste, eh, måste avtalsmässigt förplikta sig på något sätt att skydda de här uppgifterna bättre än de, de gör idag. Men det här är ju en, en stor diskussionsfråga för, för många företag, myndigheter och enskilda. Naturligtvis som, så att säga, det är ju egentligen inget nytt att det, det inte finns lika starkt skydd för uppgifterna i USA. Men, men samtidigt är, blev det här väldigt tydligt nu, att det fick så att säga, effekter på vad, som, vad man faktiskt får göra med de uppgifterna. Eh, lite kort om andra integritetsskyddsfrågor eh, i, i, som ju är viktiga i en, i, i en nätmiljö. Datalagringsfrågan har vi pratat om tidigare tror jag, på sådana här internetdagar. Eh, där kommer ni ihåg, för eh, ett, ett, drygt ett och ett halvt år sedan så blev ju det så kallade datalagringsdirektivet förklarat också av EU-domstolen. Och det här satte igång en diskussion då om, eh, hur, det, det handlar ju då om skyldigheter för internetoperatörer och teleoperatörer att spara uppgifter. Vem har ringt till vem? Vem har skickat sms till vem? Vem? Inte så säga, innehållet i kommunikationen. Det här har ju sen lett till att många länder har de nationella domstolarna eller nationella myndigheter dragit tillbaka de nationella reglerna om, om datalagring som en följd av att datalagringsdirektivet har förklarats I Sverige har vi däremot haft en utredning som kom fram till att de svenska datalagringsreglerna är bättre, de skapar ett bättre integritetsskydd och man har i princip sagt att de kan vara kvar med vissa, vissa justeringar så behöver man inte så att säga, i grunden förändra det här. Så att det har väl också varit den politiska uppfattningen, om jag har tolkat det rätt så här långt, att man behöver inte göra någonting. Samtidigt pågår en rättsprocess där det har en process där, där en, en operatör, jag tror det Tele2, då, som inte har velat lagra i enlighet med de svenska reglerna har överklagat det och hävdat att de här reglerna om datalagring inte är giltiga. Och nu ligger även den frågan i EU-domstolen för prövning. Då, är de svenska reglerna eh, förenliga med EUs grundläggande integritetsskyddsregler? så Det är något som EU-domstolen så småningom också kommer att, att svara på. På om den här bedömningen som den svenska utredningen har gjort om det är okej okay med de här datalagringsreglerna, om den verkligen är riktig. Vi har eh, diskussioner om rätten att bli glömd inom citationstecken. Det var ju också en, en uppmärksamma dom eh, 2014 eh, från EU-domstolen om att eh, man som enskild kunde vända sig till exempel till Google eller en annan sökmotor och de såg som ansvariga för personuppgiftsbehandling när de länkade till eh, sidor där mina personuppgifter finns. På. Och för att uttrycka det väldigt kort så, kort så sa EU-domstolen man har vissa möjligheter då att vända sig till Google och andra hand till sin nationella tillsynsmyndighet och begära att de här uppgifterna eh, ska, eh, ska tas bort om de inte längre är aktuella eller relevanta eller missvisande på något sätt. Det här gav upphov till en, en stor debatt så säger det här, är det rimligt att man har den här rätten och vad får det för konsekvenser att Google får sån stor makt att bestämma vad som ska tas bort? Vem ser till användarnas intresse av informationsfrihet och yttrandefrihet? Men efter det här så har det ju kommit in hundratusentals eller miljontals begäran om att ta bort länkar i olika sammanhang. Och Google har ju tagit bort en stor del av det här materialet. Nu vet jag att den svenska datainspektionen har nu inlett en granskning. Många nationella datainspektioner har granskat hur Google sköter det här. Och nu håller även den svenska datainspektionen på att granska det här. Då. Hur hanterar man det här? Tar man bort det i rätt omfattning eller inte? Då? Så Det är också en, en, en fråga som diskuteras mycket just nu. Eh. Sen pågår det också en process som är kanske det allra viktigaste när det gäller skyddet för personuppgifter och det är arbetet att det här direktivet vi idag har som ligger till grund för den svenska personuppgiftslagen, det så kallade dataskyddsdirektivet. Det ska ersättas, är det tänkt, då av en EU-förordning. En EU-förordning blir då en direkt bindande som lag i alla medlemsstater och den här uppgiftsdata skyddsförordning eller uppgiftsskyddsförordningen som, som den kallas. då. Den håller nu på i slutskedet och förhandlas hur den ska se ut. Så det är fortfarande lite rörligt mål. Vi vet inte exakt vad som kommer att hända. Det har sagts att det ska vara klart med en överenskommelse till årsskiftet i år. Det är väl kanske lite oklart. Jag hörde att 30 procent av frågorna var fortfarande så här utestående här senast. Då. Men det pågår alltså en förhandling mellan EUs olika lagstiftande institutioner, alltså kommissionen, Europaparlamentet och rådet då, där man ska komma överens om en kompromiss när det gäller den här eu i princip kan man säga att den bygger vidare på ett starkt skydd för, behand skydd för personuppgifter, och reglera noggrant hur personuppgifter får behandlas. Och det här kommer att innebära vissa förändringar, integritetsskyddet kommer att skärpas på vissa punkter, framförallt ska det bli mer enhetligt inom Eh, inom Europa. Det här är någonting som man kommer att få eh, också höra ganska mycket om den, den närmaste tiden. Men än så länge är det lite rörligt mål så att många vill prata om det här och ha synpunkter på det här men än så länge vet man faktiskt inte riktigt var det, det kommer att eh, sluta. Då. Men, eh, ytterligare ett tecken på att integritetsfrågorna står eh, högt i kurs i, inom EU då, om man jämför med många andra länder. Eh, några Korta ord då om upphovsrätt. Det är också ett sånt här område som ofta, man får nästan säga, clashar med internet. Det finns så att säga, naturligtvis, naturligtvis gäller ju upphovsrättsliga regler även på nätet, men det har ju varit, som ni vet, många gånger stora problem att upprätthålla de regler som har funnits. Och det har också varit en diskussion, har vi rätt regler? Är de, är de relevanta för, för den miljö vi, vi har på? på nätet idag. De, de regler som, som i princip gäller och styr upphovsrätten antogs ju i, i början av 2000-talet och, och Sen dess har ju ganska mycket hänt och den, då var det inte så mycket diskussion om de här reglerna. Men efter när de skulle genomföras i nationell rätt runt år 2005 och så vidare, kommer ni ihåg, då var det ju väldigt mycket debatt om upphovsrätten. Hur ska den utformas? Men då hade ju EUs regelverk på det här området redan slagits fast. Sen dess har det blivit ganska mycket diskussion. Är det verkligen rätt balans inom upphovsrätten? Är det rätt saker vi skyddar? Gör vi det på rätt sätt? Finns det tillräckligt med inskränkningar i ensamrätten? som gör att man faktiskt ska kunna tillgodose motstående policyintressen då till, till upphovsmannens eller rättighetshavans intresse. intressen. Nu pågår inom EU en diskussion om reformerad upphovsrätt. Eh, och, eh, den sker också bland annat mot bakgrund av att EU-domstolen under många år har kommit lite grann tagit lagstiftans roll på upphovsrättsområdet och kommit med många viktiga avgöranden där de har så att säga modifierat och anpassat upphovsrätten lite grann utifrån Eh, vad de uppfattar som, som rimligt i en digital miljö. Det finns ju bland annat de här väldigt uppmärksammade domarna om hur man ska se på länkning. Då. Det var, konstigt nog har det varit en omdiskuterad fråga till, fram till för, för två år sedan om länkning ska anses vara eh, någonting som faller in under upphovsmannens ensamrätt. Att någonting som upphovsmannen, Man måste alltid fråga upphovsmannen om tillstånd. Och då kom EU-domstolen fram till att nej, men det behöver man inte göra om det är så att säga, material som lagligt är utlagt på nätet öppet tillgängligt, då, då är så, så här länkning någonting som faller utanför upphovsmannens ensamrätt. Men kringgår man en teknisk åtkomstspärr eller någonting när man länkar eller Eh, då, då, är det, då är det ett upphovsrättsligt intrång som, som kan bivras. Eh, en fråga som ligger i EU-domstolen nu är hur man ska se på länkning till material som olagligt ligger utlagt på nätet. Det är ju också en ganska vanlig företeelse. Ska det ses som ett, eh, så att säga, någonting som faller in under upphovsmannens ensamrätt? Upphovsmannen kan förhindra det. Och Det tror jag nog att EU-domstolen kommer att säga, att eh, det är på det sättet. Redan idag kan ju det vara, i Sverige åtminstone, en medverkan till ett upphovsrättsintrång att, att göra på det sättet. Det som diskuteras nu, på, som kommissionen då kommer att lägga fram ett så kallat meddelande hur man tänker sig de här reformerna av upphovsrätten. Det har läckt ut ett, ett, så att säga, ett utkast av det här dokumentet då för någon månad sedan och det är tänkt att det ska läggas fram i december har kommissionen sagt. Och det man tänker sig att göra då i, i första omgången är att man ska bland annat förbättra den inre marknaden. Alltså man, man menar idag finns stora problem att upphovsrätten är ju i grunden nationell. Det är 27 olika så att säga, upphovsrättigheter som man har i varje land. Och Man kan välja som upphovsman vilka, hur man kontrollerar de här rättigheterna i varje land. Och det gör det väldigt svårt för de som, som vill skapa tjänster som är tillgängliga för hela den inre marknaden. Och det har man, vill man på olika sätt försöka göra något åt på kort och på lång sikt. En sak som man säger att man ska göra snabbt det är att införa någonting som, som kallas för portabilitet. Att om du har en tjänst, du har en, en nationell säg, via play eller något liknande, så när du åker till ett annat land så ska du kunna ta med den tjänsten utan att den så att säga, blockeras eller att det blir krav av rättighetsskäl att den ska så att säga, geoblockeras så du inte ska kunna titta på den tjänsten du har. Det är ju ett litet steg, men man tänker sen sen ta flera steg för att få en mer inre marknad. Det ska bli lättare att tillhandahålla tjänster över, över, över gränser. Eh, så att, så att man inte, Det ska inte vara den här typen av geoblockering och sådana saker utan det ska i alla fall vara lättare att få till stånd tjänster som kan användas i hela EU och vända sig till en, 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 en global marknad. Men det måste ju naturligtvis göras på ett sätt så att rättighetshavarnas situation inte skadas allt för mycket samtidigt. Så att Det är en, det är en, en, en känslig fråga. Man, ska, man föreslår också då att man ska harmonisera vissa inskränkningar i upphovsrätten. Det är ju så att Upphovsmannen har ju rätt att bestämma vem som ska få kopiera hans eller hennes verk och vem som ska få göra det verket tillgängligt för allmänheten. Men sen finns det vissa inskränkningar i det, som säger att du behöver inte tillstånd för vissa typer av aktiviteter, till exempel kopiering för privat bruk, citat och sådana saker. Här tycker man då att de gällande reglerna är väldigt fragmentiserade, väldigt fragmentiserade, nationella. Medlemsstaterna får själva välja vilka inskränkningar som finns. i väldigt stor utsträckning. Det vill man i viss mån råda bot på genom att ha mer enhetliga regler om inskränkningar. Något som har diskuterats i den här kanske lite speciella frågan, panoramafrihet... Man tar en bild av byggnad eller, eller konstverk på allmän plats. Har man rätt att göra det utan att fråga upphovsmannen om, om tillstånd? Formellt sett är det ju en, Kopiering, och man gör det tillgängligt för allmänhet om man lägger ut det fotografiet på nätet. Måste man fråga om tillstånd eller kan man göra det med stöd av de inskränkningar som finns? Det ser väldigt olika ut i olika länder. Men hur funkar det då om man ska kunna lägga ut något på nätet? Då? Det är en sån fråga. Men även sådana saker som användning av verk i eh, distansutbildning och sådana saker. Där ser reglerna också väldigt olika ut i olika länder. Det vill man harmonisera. Man vill också göra en allmän översyn av om liksom, är ensamrätten är ändamålsenligt utformad. Kan upphovsmannen så att säga, utnyttja rättighetens värde i en digital miljö? Det handlar lite grann om, det finns en diskussion om att ja, men det kommer de här stora aktörerna, de stora amerikanska plattformarna och Google och liknande, de tar en stor del av intäkterna när de så att säga, distribuerar verk. Eh, distribuerar inom citationstecken. distribuerar men pengarna ramlar inte alltid ner till rättighetshavaren. De har inte någon möjlighet att riktigt så att säga, kommersialisera sina verk i den här miljön. Så det är också något som Kommissionen säger, det här ska man också se över. Är det, det så att säga, ett bättre skydd, ett större ansvar för plattformar av olika slag som, som hjälper till att distribuera verk eller där användare kan lägga upp verk och sådana saker? Också nya åtgärder mot intrång, men det är inte lika stort fokus på det som det var för några år sedan. Då handlade ju nästan allting om upphovsrätt. Hur ska vi så att säga få stopp på olagligheter på nätet? Man har fortfarande det som en prioriterad fråga, men det är inte den största frågan på samma sätt. Eh, en fråga man säger att man ska göra, man ska ha en strategi när det gäller ”follow the money”, så att, säga, att man ska göra det möjligt att, så att säga, komma åt dem som annonserar på, på piratsajter och, och så att säga, stoppa betalningar till piratsajter och sådana saker. Sådana, den typen av strategier. Eh, men kanske inte lika mycket det här som var diskussion tidigare, stänga av internet och sådär. Men det finns också en diskussion om vilket ansvar ska plattformar som Youtube och sådana saker ha för det som användarna lägger upp på, på, på plattformarna. Det är också en väldigt viktig policyfråga som kommer att diskuteras. På lång sikt så säger, eh, säger kommissionen så vill man ha en mer enhetlig upphovsrätt, precis som vi sa där med personuppgiftsskydd att man vill ha en EU förordning om personuppgiftsskydd. Så på sikt säger man att ja, vi måste ha en mer enhetlig upphovsrätt också, eh, i princip en sån här förordning då som reglerar det på ett enhetligt sätt inom hela Europa. Och den sista frågan jag tänkte ta upp innan jag avslutar här. Det var ett ganska svårt val att välja vad vi skulle ta upp. För här. Det är mycket som händer och mycket som är på gång. Men en sak som man inte kan gå förbi i det här sammanhanget är det beslut som har fattats om en ny EU-förordning om öppet internet eller om nätneutralitet som nyligen blev klar, men som ännu inte har publicerats officiellt, men ni hörde om omröstningen i Europaparlamentet här i slutet av oktober till exempel. Eh, och, eh, den handlar då om... Det finns lite olika bud vad, vad, vad det här är. Så att säga. Är det dödsstöten för, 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 eh, för nätneutralitet som princip? Eh, som som Nurani förklarade, liksom, nätneutralitetstanken, det här med ett, så att säga, eh, ett nät som bara släpper igenom allt på, på samma villkor och det är de enskilda användarna som bestämmer vad som ska kommuniceras. Och, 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 och så. Eller är det som så att det här ska ses som ett starkt signal om att nu ska EU skydda den här nätneutraliteten? så att Det beror lite grann på djävulen finns i detaljerna här, hur ska man tolka undantagen? Men i korthet så innebär det här beslutet då att för det första slås det fast att slutanvändarnas rättigheter att använda den utrustning de, de vill och de kommunicerade innehåll de vill, det så ska vara liksom fritt att, att göra det. Det påverkar inte de regler som finns om att visst innehåll är olagligt och sådana saker. Det kan vara barnporr och liksom sådana saker. Det kan man fortfarande ingripa naturligtvis mot på olika sätt. Eh, man säger att den här friheten att använda utrustning och kommunicera med de adresser och sådana saker som man vill, den ska inte kunna begränsas genom avtal, säger man i de här reglerna. Sen finns det ett krav då som huvudregel att accessleverantörer ska behandla all trafik neutralt. Men sen finns det då vissa undantag, från det. alltså nätneutraliteten som huvudregel slås fast. Man får inte diskriminera eh, så att säga, vissa leverantörer av trafik i förhållande till andra, till exempel. Eh, eller viss, viss typ av innehåll. Dock så tillåts vissa nödvändiga former av trafikhantering och det här är ju lite grann tolkningen. Då, vad, är det för typ av, vad är det för någonting som tillåts och inte? Men man får, inte, man får så att säga inte ha trafikhantering som bygger på kommersiella överväganden. Till exempel att man säger till Netflix eller Google att om inte ni betalar till oss som accessleverantör så kommer vi inte att släppa fram mer trafik. och sådana saker. Utan det handlar om eh, eh, andra typer av trafikhantering då för att motverka överbelastning av nät och, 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 och sådana saker. Det ska vara tillåtet. Det innebär ingen ny rätt att behandla personuppgifter när man utför trafikhantering. Man kan inte gå in och titta i trafiken på ett sådant sätt att det bryter mot de personuppgiftsregler som finns. Alltså analysera vad är det är som användarna kommunicerar utan att man har stöd i det, de regler som finns redan idag om skydd för personuppgifter. Och sen en annan fråga som har varit väldigt omdiskuterad. Man säger att accessleverantörer och alla andra har rätt att tillhandahålla det som kallas för specialiserade tjänster, alltså tjänster som där man till exempel erbjuder en högre eh, SLA-nivå och säger att vi kan garantera en viss typ av tillgänglighet och, och, och sådana saker. Det är, är okej att tillhandahålla den typen av tjänster vid sidan av det vanliga internet. Och det här har ju många menat, att ja, men nu får vi ett tvådelat internet. Det är så de, som, de som kan betala mycket och de som är starka, de kan ha det här snabba och bra internet och sen finns det här vanliga eh, bäst-effort-internet som eh, Norani talade om det kommer liksom att ruttna bort lite vid sidan om. Det finns olika garantier då för att man får bara göra det här för man får bara ha sådana här specialiserade tjänster om man samtidigt har möjlighet att hålla en hög kvalitet på det vanliga internet. Men här menar ju många att ja, men finns det verkligen tillräckliga garantier för att det här inte blir en så att säga någonting. Kommissionen, om man lyssnar på dem, de säger jo men det här handlar om att ja, man måste möjliggöra sådana saker som telemedicin och sådana saker där man måste ha en, en, en väldigt hög nivå. Eh, det är inte rimligt att köra det liksom i, i vanliga best effort-internet. Vi måste så att säga, möjliggöra den typen av tjänster, medan andra menar ja men det kommer att öppna upp för, för så att säga, en, en uppdelning av nätet på ett sätt som inte är önskvärt. Och det kan man inte riktigt svara på idag. Det blir ju en tolkning av de här reglerna. Det blir så att säga, Ytterst blir det ju tillsynsmyndigheterna och sista hand domstolar som kommer att få så pröva hur, hur ska de här reglerna förstås, exakt vad krävs i, i, i det här sammanhanget. Ja, det var försök att sammanfatta några av de frågor som jag tycker är de, de viktigaste nu när det gäller rättslig reglering. Eh, jag tänkte höra om det är någon som har några frågor, antingen till mig eller Nurani. Vi, vi ska ta en mikrofon där. Jan Flodin. Ja, jag har faktiskt två frågor, en från mig och en från Martin Milner som notifierade mig är inte det är rakt av. Här. Jag börjar nej. med Martins fråga. Här. Och det gäller alltså frågan som du pratade om med, med rätt att bli glömd, det vill säga att sökmotorer ska kunna låta bli att publicera referenser till webbsidan, som i och för sig får vara kvar. Det handlar inte inte om det, som vet nej, man nej, webbsidan nej. så kommer man dit ändå på något sätt. Ja. Hans fråga är så här, och jag kan inte bakgrunden. För, som uttryck, men, Tror du att Standard Clauses överlever liknande eu granskning som Safe Harbor fick? Det, du det, det, det handlade ju mer om den här frågan om överföring till tredje land alltså Och det var det jag nämnde lite grann, att min bedömning är ett sätt att föra ut uppgifter till exempel i USA när Safe Harbor inte finns är att man har såna här standardavtalsklausuler med den som för över uppgifterna och å andra sidan den som tar emot uppgifterna. Men jag menar att de reglerna kommer ju inte klara en prövning i EU-domstolen heller. men det, De är ju ännu inte ogiltigförklarade, så formellt sett är de fortfarande giltiga. men de kommer, in, Eftersom inte de reglerna skyddar mot en, till exempel NSA-övervakning och sådana saker så, så kommer de antagligen också bli ogiltigförklarade så småningom. Okej, men jag antar att han sitter och tittar på streamad ja. just nu. Ja, det är Min egen fråga gäller också samma, samma ämne egentligen, och det är... Eh, en av vitsarna med World Wide Web, det väsentliga eleganta när det kom, som vi alla tyckte, det är ju att jag i min text på min webbsida kan inkludera länkar till andra sidor. Det är liksom mm. självklart. Mm. det här regeln nu att man ska kunna begära att få en länk borttagen, gäller när det gäller sökmotorer, gäller den också för sådana sidor? Och måste man i så fall vändas till varje enskild innehavare av de sidor som länkar till den som har det här förhatliga innehållet som man inte vill bli länkad till? I princip så kan det gälla även, även andra, men det finns en viktig begränsning. att om du, gör det, om du till exempel gör det i utövandet av din yttrandefrihet, då kan det vara så att yttrandefriheten går före. Det, det som var speciellt med det här Google-Spain-målet var att EU-domstolen sa att ja, men Google, de har inget yttrandefrihetsintresse, utan de har bara intresset av att tjäna pengar. Eh, om jag uttrycker det väldigt enkelt och eh, lite, eh, lite slarvigt. Eh, det, det vi måste väga det är användarens intresse av att kunna hitta fram till viss information mot eh, personens integritetsskyddsintresse av att inte behöva ha viss information lätt tillgänglig. Eh, och Det blir något annat än om du skriver någonting om en person som du vill kritisera till exempel. Då blir det en avvägning mellan yttrandefrihet och integritetsskydd som kan falla ut på ett an lite annorlunda sätt. Så det är inte lika självklart. Vi tar en fråga, sen måste vi tyvärr gå vidare. för vi ligger lite Varsågod. Yes. Uh, Vad ser ni för orosmoment för framtidens internet? Oj, oj, oj. Det får du ta nu, det. En snabb fråga, det där. Um, för mig är väl orosmomentet att vi inte kommer ha det här öppna internet. Dels uh, risken av ett fragmenterat internet, men också risken att, uh, vi, att beslut om internet tar i, tas i, i forum där vi inte får delta och därför blir det tekniskt dåliga beslut. Men också det här att, att det är vissa intressen som kommer dominera som, som kanske inte nödvändigtvis är användarens intresse. Jag skriver under på det. Inte bara för att det är ont om tid, utan för att jag gör det. Det är en, en ödesfråga, det är det verkligen. Men jag skulle säga, för det var lite på grund av min dåliga tidsmanagement som gjorde att vi inte fick så mycket tid för frågor. Men jag, jag tycker att de här sakerna bör diskuteras, det, ska, det är inte att vi bara ska stå och och föreläsa om dem. Så att, har ni frågor eller vill ni diskutera det så skulle jag, jag är jag väldigt intresserad av att göra det och jag kommer vara här. Så att vi, jag kan Tag säga det att, att vi kommer att... Eh, Isoc, det lät Maria mm. hälsa, kommer att bjuda in till en uppföljning av den här dagen. Där det blir lite mer diskussionspräglad. Så nu ska ni få lite information. Det här är vad olika personer tycker. Men nu är frågan vad kan man göra? Liksom, vad, hur kan man gå vidare? Och det kommer att vara i början av eh, december. Och då kommer det att bli lite mer diskussion. Ni kommer att få en inbjudan per mejl till det om ni vill. Och får och då vi kan vi ju visa att var med och svara på frågor och sådana saker där också. Precis, och vi är ju båda medlemmar av Isoc-SE, vi sitter inte med i styrelsen längre. Men är ni inte medlemmar av Isoc-SE om ni tycker att de här frågorna är viktiga, då bör ni för det första bli medlemmar. Men det andra är också att engagera er i Isoc-SE och, och vara med och bestämma vad Isoc-SE ska, ska göra, sprida information om och så vidare och, och diskutera. Så att, vi får väl göra en liten sån här plagg för ja, Isoc-SE. Vad bra, tack så mycket. Då tar vi en kort bensträckare och sen fortsätter vi. Fem minuter.